som finns i den kanoniska lagen för Västkyrkan, så har vi de här tre möjligheterna. Den gamla klosterrörelsen med Benedikts regel i väst som det framförallt viktiga dokumentet. Och vi har de tjänande gemenskaperna som också slår igen på 1800-talet i diakonin på evangelisk mark. Och vi har det som finns som redan tidigt med Augustinus, aktuell igår, när han samlar sina präster i en gemenskap och de blir en kärna i församlingen. Det finns med alla aspekter i det klosterliv som kommer i kyrklig förnyelse, sammanhang i Svenska kyrkan. Men samtidigt så är det lite svårt att renodla det här. Det går inte att skilja riktigt åt det. Det är just det som jag minns i inspirationen från det här kvällen med syster Marianne. Och som nog var en första stöt på mig, eller en andra eller tredje stöt. Jag hade vissa erfarenheter, fast jag då inte var beredd att ta dem. Jag hade ju varit förälskad i en KGF-kamrat på den tiden. Det tog några år innan det blev lite annorlunda. Ja, det var hösten 58, då togs det där beslutet, och det var ju kanske ändå knäcken på den här rörelsens yttre seger för Svenska kyrkans del. Och det blev ett paradigmskifte. Man såg det så småningom. Det kom ett annat A med när det gäller förnyelsen. Förvisso i upptakten till andra Vatikankonciliet. Det kommer 62, men kungörelsen om konciliet, det är januari 60. På en Pius den 12 hade dött hösten 58. Johannes 23 valts till hans efterträdare, och så kommer kungörelsen och konciliet, och ett ord som Johannes 23 använder som alternativ, eller som det som ett huvudord egentligen för det som konciliet ska göra, det italienska aggiornamento. Uppdatering. Kyrkan ska komma i takt med tiden. Och båda de här båda arna finns ju med i den förnyelse som Andra Vatikankonciliet kungör. Det är kanske framförallt förberett av rörelsen Ad Fontes, Bibeln, fäderna, liturgin. Men det som kanske framförallt slår igenom aggiornamento, och det där är kanske ett paradigmskifte. Det aggiornamento, det liknar programmet för upplysningen en gång. Det liknar den liberala teologins program. Ingen kan säga att det inte helt behövs, att det inte alls skulle behövas något ornament, naturligtvis. Men frågan är var accenten ligger. Och argumenten för majoritetens beslut
58, det är naturligtvis adjornamento, linjen framför allt. Och så menar jag att här i kyrkokrisens skugga så sker det något med klosterlivet i Svenska kyrkan. Och det kommer att vara präglat av det. Vi som var med den gången är präglade av det. 59 så kommer en anglikansk franciskan till Sverige, hitkallad av en grupp präster i Svenska kyrkan, ganska betydelsefulla. Vi kommer att kalla dem de yttre sex, för det var ju aktuellt på den tiden med EEC och EFTA. De inre sex och de yttre sju, här var de yttre sex. De, och bakom dem fanns en kvinna, Ingeborg Sundknor. Och det här var aktuellt i den här salen för några månader sedan, när vi firade Bengt Sundknors 100-årsminne. Och vad Ingeborg Sundknor betydde bakom sin man, Bengt, professor, som en period var biskop i Bukoba i Tanzania och sen tog på sig uppgiften av biskop för oss i Österbäcks kloster. Det var så att man borta i England också undrade rent av i Skottland. Jag var som ung student, 57, hade fått ett stipendium som gav mig möjlighet bland annat att besöka, förmodligen på Fader Gunnars rekommendation, en skotsk episkopal präst som fanns i högländerna, som ofta visade sig i klädd kilt här på kyrkodagarna i början på 70-talet, John Simpson. Och han ställde frågan till mig, som brände i mig den gången: när kommer männen? Kvinnorna hade ju redan kommit. När kommer männen när det gäller ordenslivet? Och det till sist gavs den hjälpen utifrån, och så samlades vi studenter, Lund och framförallt Uppsala, kring Fader Jon. Och så och så avgav vi våra första löften för ett manligt ordenslivet och klosterlivet i Svenska kyrkan den 14 februari 1960. Så det där ju blev närmare sig ju onekligen. Så det är ju en samtidighet som vi har i klosterlivets framväxt av det här brödraskapet. Det är ju kommuniteten i Barkarö, närmast pastoral kanske, 1965-70. Och sen flytten till Östanbäck 1970, då vi så småningom säger att vi vill följa Benediktsregeln. Men det är i kyrkokrisens skugga nästa möte som vi träffas, då det är när vi åker till kyrklig samlings solidaritetsmanifestation kring biskopbo i Göteborg 1900 i mars